Så då tycker jag det är tid på att läsa mina YouTube-kommentarer i dagens video på YouTube. Så just nu har jag kommit in och jag ska klicka där på jag har inte svarat. Ska jag klicka där och så klicka på jag svarade. Så kommer det upp lite kommentarer. Jag tänkte att jag ska läsa upp kommentarer som jag har fått de senaste dygnen. Alltså på den här tiden när jag springt då. Från Alvin Vello. Har som fått spela hans Solo i filmen Star Wars. Kan du prata om Star Wars? Ja, men det kan jag göra. Det skulle jag kunna göra för Star Wars för att prata om den. Och nu kunde du Mark också. Jag är okej med att du gör hur många videor om programfilmer du vill. Tack så mycket. Det var en snäll kommentar. Nej, glöm inte att göra en fakta-video om serien Tunnelbana. Och det har jag. Den videon är redan uppe. Om någon undrar varför du läser om det. Och sen var det något som heter. Med Madelina heter hon. Och det var från Daniel Tidigs kvarter. Och så skrev han Daniel Tidigs kvarter. Och de kommenterade ja. Och det choklad eller choklad finns. Men om det är något att fira prinsessdotter. Det låter gott. Jag gissar på 22 år. Ja, det var jag. Jag var ju 23 så länge sedan. Sen har jag fått ett hjärta från Kronomark. Och det var ju snällt. Det ger hjärta tillbaka så. Hur man ju gör ett hjärta så. 22 år skriver han då. Hur märker du det? Rotten Toy. Vilket hade du tittat på? Han skriver Rotten Toy. Och nu har han skrivit så här. Jobbigt att se en mus. Efter den första musen syns. Så lägger den ofta ägg i lägenheten. Så var på din vakt och håll rent i lägenheten. Tack för att jag ska hålla rent. Men att de lägger ägg. Det stämmer ju faktiskt inte alls. Att de lägger ägg. Jag får reda på. Det stämmer faktiskt inte. De lägger inga ägg. Det är mer att de för... En musmamma föder faktiskt ett barn i sin mage också. Precis som vanliga människor det. Och det, om du undrade. Den heter konto, tror jag. Och sen var det någon som kom till. Jag älskar min jätta. Och sen, bing. Vilka hade du tittat på? Bing. Alltså inte det företaget, program då. Vad äter du helst i ditt fika? Choklad finns. Ja, det är gott. Om hon säger bulla 100%. Om hon skriver prinsessdotter med. Att det liksom vattnas i munnen. Om hon kommer till att sin rummuffins finns eller sockerkaka. På vad man vill helst äta till sitt fika. Ja, nu vill jag läsa några kommentarer till. Då. Jag såg din mest flera video. Den är bra. Kom ihåg faktiskt vi har. Som kommer snart om ser en tunnelbana. Ja, det är ju. Och sen en kommentar med hjärtan på ett ansikte. Det var snällt. Om hon skrev. Längtar du efter. Vilken längtar du mest efter. Som ska testa Nocco Focus Ranch. Då skrev jag Kung Humark. Mosse. Det var ju snällt. Och sen har Kevin skrivit en kommentar. Jag gillar den här filmen. Den är riktigt bra. Alltså. A Bug Is Life då. Och de kommenterar så här. Filmen är inte så bra. Ja. Mm. Och sen var det någon som kommenterade filmen här så bra med ett glas här. Och sen var det, vilken Nocco brukar finast här? Och då kunde hon märka, du skrev Cassis, det var bra. Jag håller faktiskt med. Nocco Isola comeback for 2024. Äntligen är den tillbaka. Kul. Och, då, och så skrev hon, kunde hon säga, grattis till 670 prenumeranter. Det var snällt. Så att ja. Nu ska jag fortsätta läsa här, 2-3 kommentarer till. Har du hört låten Havana med Kalle Meila? Havana Unan. Ja, Kalle Cabello någon gång. Ja, det har jag hört. Så att, ja, nu läser jag 2 kommentarer till. Ja. Jag har sett Lejonkungen. Den tecknade och den riktiga. Jag har sett den riktiga på bio. För att jag fanns inte på 1994. Båda är lika bra. Tycker jag. I alla fall. Och sen kunde man gav ett hjärta. Ansiktet med hjärtan. 3 stycken. Det var snällt. Kan du lägga till text i dina videor? Tyvärr. Det är lite för svårt när jag kommenterade jag tillbaks. Det var han skrev så här. Kan du lägga till texting i dina videor? Tyvärr. Det är lite svårt när jag svarade jag tillbaks. Okej. Jag hoppas att YouTube lägger till. Allogera textning för svenska snart. Jo, det hoppas jag också. Så att, ja.
Men ja, då har jag läst lite kommentarer. Jag kanske läste, jag vet, kanske minst 16 kommentarer. Men nu har jag läst lite kommentarer, så vi fick en liten längre video. Kommentera! Ska jag fortsätta läsa mina kommentarer? Vi kan göra det här till en serie. Det skulle faktiskt vara lite kul om vi gjorde en serie där jag läser kommentarer. Eller ska jag spara elaka kommentarer? Och just det! Tips till er som får hatkommentarer. Sluta bry er om hatkommentarer. Jag har massa hatkommentarer. Och vad gör jag med sådana konton som skriver så? Jo, jag döljer de konton som gjort så. Jag har fått massa såhär skitelaka kommentarer. Du ljuger, dålig video och sådana grejer. Jag får massa sådana skitkommentarer. De tar jag bort. Och de konton som håller på och var så elaka tar jag bort från kanalen. De dåliga. Till er som skriver hatkommentarer. Försvinn från kanalen. Era patetiska idioter. Det är idiotiskt att skriva hatkommentarer. Det är det. Det må jag säga. Ja. Och nu var så lät var det min hörlura. Ja. Ja, då tackar jag för den här videon. Läsa lite kommentarer, det var lite kul. Så vi kan göra någon liknande video en annan gång då. Ja. Ja, då tackar jag för den här videon. Så jag gillar, kommentera och prenumerera. Resa, printa och dela som ser alls video. Ha det så bra. Hej, hej.